Gud skapade världen helt nice, och människorna som levde på den var sådana det borde vara. Liksom till Guds avbild, och de kunde leva typ för evigt. Tyvärr failade människan när det blev lockad av ondskan att inte lyda Gud genom att äta en frukt som de inte fick äta. Det låter rätt lam, men så var det. Då kunde inte människan vara kvar i det sköna stället där Gud hängde. För Gud är som det bästa diskmedlet och kan inte vara bland bakterier. På kristet språk säger man att Gud är helig. I det här fallet är bakterier synd. Och precis på samma sätt som diskmedel inte kan ha med bakterier att göra, kan Gud inte ha med synd att göra. Synd är ju typ lika med död. Ja. Så då föll de. Och de föll och föll och... Aj! Men Gud saknade människan. Det var ju hans barn liksom. Han ville fortfarande hänga med dem, men de kunde inte komma till honom på grund av all den här skiten. Det som kallas synd. De släppte in på livet. Det har med helig saken att göra. Och det var då lagen kom in i bilden. Du kanske har talat om den? Det är det där med budorden. Allt det där man inte ska döda, ljuga eller svära. Och gjorde man det så skulle man offra till Guds ära för att typ bli renad. Det funkar som tvål. Lagen var liksom tänkt att föra människan tillbaka till Gud, men ingen lyckades att leva efter den utan att sabba sig. Men Gud hade en plan. Tajmad och klar in i minsta detalj, precis som Stickan i Jönssonligan. Du menar Charles Ingvar Jönsson? Ni har väl sett Jönssonligan? Men vad har det med den här saken att göra? Tillbaka till planen. Jesus, ja du vet den där snubben som man hört om i skolan som gick på jorden för typ 2000 år sedan. Det var han som var planen. Sjukt bra plan. Ja, han var den enda som lyckades hålla lagen och behövde aldrig offra för att bli ren. Utan istället blev han offret för att vi skulle bli rena, och vi behöver aldrig offra igen. Så nu behöver inte vi dö? Nej, precis. Men någonting måste vi väl göra? Ja, en jätteliten grej. Tro. Att säga ja till Jesus och gå in genom dörren som Jesus öppnar. Just det, för Jesus dog ju inte bara. Nej, han uppstod och åkte tillbaka till himlen. Men samtidigt är han fortfarande kvar genom den heliga ande som man säger. Han man inte kan se men man kan känna. Ja. Och tack vare Guds coola plan så har vi en möjlighet att ha en relation med honom igen och han med oss. Vi kan liksom välja ett evigt liv och lämna synd och död bakom oss. Gud förlåter oss när vi syndar om och om igen. Det är så nice. Han vill inte att vi ska synda, men han förlåter oss när det blir så, tack vare det Jesus gjorde. Även om vi dör här på jorden så lever vi kvar med Gud efteråt, bara genom att tro och säga till Jesus. Ja, precis. Egentligen är det ganska enkelt, fast det kan låta svårt. Fast det är enkelt, det är bara att tro.